allesammans. Jag hoppas att ni och era kollegor och anhöriga har hälsan och mår bra. Det är nu mitten av april och vi har kommit en bit in i coronapandemin. Det råder fortfarande en stor osäkerhet på hur de närmsta dagarna, veckorna och månaderna kommer att arta sig. Men vi får hålla tummarna att smittspridningen tappar fart och att det inte inom en allt för avlägsen framtid finns mediciner och på sikt ett väl fungerande vaccin. Lik många andra företag så arbetar de flesta av oss på vil och hemifrån. Exkluderat från detta är våran lagerpersonal som alltjämt är på plats för att trygga in- och utleveranser till er. Som ni säkert känner till så har ett flertal länder drabbats hårdare än andra av utbrottet. Många länder har också vidtagit striktigare förhållningsregler där i princip hela samhället är under lockdown. Detta gäller till exempel Frankrike. Att jag nämner Frankrike beror på att vi har två fabriker där som i huvudsak tillverkar villapumpar och produkter för OEM-industrin. Vad vi vet idag är att efter en reducerad produktionskapacitet under några veckor så är det fullt fokus på att utöka kapaciteten successivt. En annan viktig produktionsort är Dortmund, varifrån vi hittills under rådande situation inte upplevt några större störningar. Bil och Sverige tog i ett tidigt skede beslut om att utöka lagerläggning av frekventa produkter i Växjö. Detta innebär att vi inom den närmsta framtiden kommer ha en väldigt bra leveransförmåga. Beträffande er kontakt med vår support- och serviceavdelning så är min förhoppning att ni inte ska ha märkt någon större skillnad mot tidigare. De flesta arbetar som sagt var hemifrån och jobbar för fullt med det. Detsamma gäller också för våra utesäljare. Här sker sedan några veckor tillbaka all kommunikation via telefon och digitala media. Vi hoppas att läget ska förändras inom överskådlig tid. Till dess så gör vi tillsammans det bästa av den här situationen. Detta var allt ifrån mig. Ta väl hand om er och kom ihåg att alla vi på Vilo gör allt i vår makt för att upprätthålla bästa möjliga support och service och leveransförmåga. Tack så mycket.